namn är Alex och jag presenterar Aknara, Södertörns medeltidsförening. Kan ni tänka er en förening som bara sysslar med medeltida och live? Vi kan göra allt. Vi har filosoficirkel, kommer vi ha. Vi kommer ha medeltid, vi kommer jobba med live, fäckning, bågskytte. Och vi har även ett eget brädrollspel som sysslar med det som livet handlar om. Livet hjälper rollspelet och rollspelet hjälper livet. Så det som händer i livet kommer drabba brädrollspelet och tvärtom. Vi har ju precis haft vår årliga bankett. Vi kommer förmodligen åka till medeltidsveckan. Vi har live, som sagt. Mitt ett live år. Vi brukar ha ett live. Förra livet gick truta med typ alla dog. Men det var kul. Inklusive jag. Som laglärare. Men ja. Aknarallt där. Jag råkade skriva fel. Men hej. Aknarallt.se. Kom!